Filmar du då? Oh my god. Yo, what up? Fram sina boxar som har hållit på eller någonting sånt. Jag vill testa den här byxen. Vi kan dra ner till den. Åh! Det är bra att veta. Build a vibe, we'll be free to music right. Don't care what they may say, this is my way. Save the day to break away. Hey, by the way, you guys know my name.